Den här presentationen handlar om pronomen, en av de av ordklasserna som finns på svenska. Vad är pronomen för en slags ord? Ja, själva ordklassnamnet här, pronomen, betyder istället för nomen. Nomen, namn, är ett annat ord för substantiv. Så det här är alltså ord som man använder istället för substantiv. Några exempel på vanliga pronomen är de här. Jag, du, han, hon, den, det, oss, din, som och vilken. Idén med de här är att man använder pronomen för att ersätta onödiga substantiv. För att ta ett enkelt exempel på det här. Om jag till exempel talar om mig själv, då skulle det kunna se ut så här. Kanske. Joakim vaknar 6. Joakim äter frukost, duschar och borstar tänderna. Sedan går Joakim till skolan där Joakim arbetar. Jag tror att om jag skulle hålla på och prata på det här sättet eller skriva på det här sättet skulle folk ganska snabbt bli rätt irriterade på mig och tycka att det är lite tjatigt. Och det har ju just med att göra att jag upprepar mitt namn hela tiden. Och det är här pronomen kommer in. Pronomen använder vi istället för namn, alltså istället för substantiv. Jag skulle tro att jag och de flesta andra istället skulle prata på det här sättet. Jag vaknar 6. Jag äter frukost, duschar och borstar tänderna. Sedan går jag till skolan där jag arbetar. I det här exemplet tror jag att det blir väldigt mycket mer naturligt att prata så om sig själv. Sen blir det väldigt mycket jag i detta. Jag är väl ett av de vanligaste pronomenerna. Men ja, det där är någonting som man då kan använda ändå. Man använder pronomen för att variera texten. Och det blir mindre knepigt att lyssna på det när vi använder jag, han, hon, än bara det egna namnet. Hur kan man känna igen pronomen? Ja, de har inga jättespeciella kännetecken så. Det jag kan säga är att till skillnad från de stora ordklasserna, substantiv, adjektiv, verb, även adverb, så finns det bara ett visst antal pronomen. Det finns inte hur många som helst. Men det här är så kallade formord. Vi uppfinner inte så många nya pronomen. Det man kan känna igenom för är just att man använder dem istället för substantiv. Så ja, till exempel om vi har den här. Här har vi 2 stycken meningar. Björnen rusade iväg. Den blev nog rädd. Här har jag fetmarkerat just ordet den. För att visa att ja, det här är ett pronomen. Hur kan jag veta det? Jo, i meningen här, den blev nog rädd, så står den för något annat ord. Vilket annat ord står det för? Jo, det står för björnen. Och det är på det här sättet man brukar använda pronomen. Det skulle bli tjatigt, lite som det här exemplet nyss när jag pratade om mig själv som Joakim hela tiden. Så blir det på samma sätt här om vi skulle skriva björnen rusar iväg, björnen blev nog rädd. Lite onödigt tjatigt, utan istället använder vi ett pronomen. När vi börjar prata om björnen så säger vi björnen. Men sen när vi fortsätter så är det självklart att vi fortsätter prata om björnen om vi då sätter in det här, den blev nog rädd. Vilka typer av pronomen finns? Ja, även om det inte finns jättemånga pronomenord så finns det rätt många olika grupper av pronomen. Jag kommer inte gå in på alla de här. Det kan kännas rätt förvirrande och jag tror inte att det skulle bli så himla bra i en sån här presentation. Utan vill du få koll på alla de olika grupper av pronomen som finns, då rekommenderar jag att du tittar i en grammatikbok för att lära dig dem. Här tänker jag nämna 3 stycken viktiga
typer av pronomen. Och då börjar jag med de mest grundläggande, de som vi alltid brukar använda som exempel på pronomen. Det är de så kallade personliga. De som vi direkt använder för att ersätta ett vanligt substantiv. Här har vi de här. Jag, du, han, hon, vi, er, dem, dem. Lägg märke till de här dem-varianten här som ju fortfarande i skriftspråk formuleras de respektive dem. De är subjektsformen och dem är objektsformen. Den andra gruppen här är de possessiva. Possessiv, där kan man, om man känner till engelskans possession, to possess, alltså att man äger något, man har något. De här pronomenerna används för att tala om vems någonting är på det här sättet. Det är min, din, hans, hennes, vår. Och sen slutligen tänker jag nämna de relativa pronomenerna. Som är ett litet antal, men som man använder för att bygga ihop längre meningar och så. Som, vilken och vars. Skulle säga som och vilken är de vanligaste. Som är väl det allra vanligaste relativa pronomenet. Vi ska titta närmare på just det där med hur de här relativa pronomenerna funkar. Så här kan vi skriva till exempel. Jag har en kompis. Kompisen är jättesmart. Det här funkar, det är grammatiskt korrekt. Men det är lite sådär onödigt upprepande. Det blir väldigt kort meningar, väldigt korta meningar. Det blir lite hackigt att läsa en text som har många sådana här korta meningar. Och då kan vi använda relativa pronomen för att binda ihop de här två korta satserna till en längre mening. På det här sättet. Jag har en kompis som är jättesmart. Med det här lilla ordet som binder vi alltså ihop de två satserna till en längre mening. Och det här är väldigt användbart för att kunna bygga längre meningar. Jag bör väl påpeka att som kan vara lite farligt att använda. Därför att som, det pekar alltid tillbaka på det ord som står liksom närmast före det. I det här fallet då, jag har en kompis som är jättesmart. Så blir det att som, det står för kompis. Jag har en kompis, kompisen är jättesmart. Då har vi den där originalmeningarna som vi har ovanför där. Det här brukar inte vara några större konstigheter. Men det kan bli problem ifall man liksom diskuterar någonting som är större än bara en person eller en sak. Vi kan ta det här exemplet. Lisa spelade jättebra. Att hon spelade jättebra gjorde att hennes lag vann. Om vi nu ska bygga ihop det här till en längre mening, då blir det lite knepigt att använda som. Det går inte riktigt. Lisa spelar jättebra som gjorde att hennes lag vann. Det funkar inte, för då pekas som på jättebra. Och det blir konstigt. Det är ju liksom det är inte bara jättebra som gjorde att hennes lag vann. Utan det är hela det här att Lisa spelade jättebra. Det var det som gjorde att hennes lag vann. Och då, när vi har så här till, liksom en större sak som hela det att Lisa spelade jättebra. Flera ord som ska täckas in. Då kan vi inte använda som, utan då får vi istället använda det andra relativa pronomenet, vilket, eller vilken, eller vilka. Så här, Lisa spelade jättebra, vilket gjorde att hennes lag vann. Vad är pronomen bra för? Ja, pronomen är bra för att ge variation i en text så att det inte blir tjatigt. Vi ska ta ett kort exempel från en text ur en bok. Och här finns då inte så många pronomen alls. Ska vi se hur den funkar. Så här. Raggarna leddes av en kille som hette Hester.
Hester var stor och tjock, bar blå jeans, cowboyboots och läderväst i svart. Hester hade inget under västen utan hela bröstet och den valkiga magen stack fram. Runt handlederna hade Hester breda läderarmband, runt halsen en rem som tyngdes ned av ett skinande blankt kullager. Hester var kortklippt, skalad och flinade hela tiden. Hester sa inte mycket, bara grinade upp Hester och flinade. De andra lydde Hester som en president. Jag vet inte om du reagerade på det här, att det är väldigt mycket förekommer den här Hester. Om vi tittar på, det här är en omgjord version där det då pronomenen har tagits bort. Så här ser originalet ut med pronomen. Raggarna leddes av en kille som hette Hester. Han, jag har ett pronomen, var stor och tjock, bar blå jeans, cowboyboots och läderväst i svart. Han hade inget under västen, utan hela bröstet och den valkiga magen stack fram. Runt handlederna hade han breda läderarmband, runt halsen en rem som tyngdes ned av ett skinande blankt kullager. Han var kortklippt, skalad och flinade hela tiden. Han sa inte mycket, bara grinade upp sig och flinade. De andra lydde honom som en president. Jag tror att det blir ganska tydligt här. Det är lite skönare att ha pronomen i istället för Hester, Hester, Hester hela tiden. Och det här är någonting som vi alla använder eller bör använda för att göra en text mer lättförståelig. Det här är inte bara att det blir lite enklare att läsa, det binder faktiskt ihop också texten bättre. Vi vet då att om det börjar med Hester och så fortsätter det sen med han och honom och sig, då vet vi att så länge det är så handlar det om Hester och håller ihop det hela. Sen om det kommer någon ny person in, då är det viktigt att man börjar använda den personens namn förstås, för att visa att nu handlar det inte om Hester utan om någon annan person. De relativa pronomenerna kan vi också använda för att binda ihop saker och ting. Relativa pronomen är jättebra för att binda ihop texten tydligt. Ja, det här är egentligen samma som vi redan har tittat på. Det här, raggarna leddes av en kille. Killen hette Hester. Ganska onödigt att skriva så, utan använd istället vårt relativa pronomen. Då, i det här fallet så kan vi använda som. Raggarna leddes av en kille som hette Hester. Vi ska sammanfatta pronomen. Oj, det var lite oklart. Men vad är nu pronomen? Jo, ord som ersätter substantiv. Deras kännetecken är att de står istället för substantiv. Det finns flera olika typer av pronomen. Vi har de personliga. Vi har de possessiva som uttrycker ägande och de som redan fanns på planen här då, de relativa pronomenerna. Vad är pronomen bra för? Ja, de varierar substantiven så det inte blir så tjatigt och de kan hjälpa oss att få till effektivare uttryck och längre meningsbyggnad och så. Pronomen hör ihop med en ordklass, nämligen substantiven. Det är de som pronomen ersätter.